Följningen börjar. Jaha. Jag tror det. Går det bra, Maja? Maja? Var är vi någonstans? Utanför vårt hem. Det är så mysigt här. Igår gick jag och Millie på en promenad på kvällen. Det var i och för sig lite förtjust. Det var så här skräckblandad förtjustning. Men det var så gulligt. Det var en gris som gick över vägen. Det ser man inte hemma. Nej. Millie var helt så. Mamma, kolla en gris! Vad är grisen då? Ja, den bor på andra sidan. Vi kan gå dit. Här bor de ju. Ja. Hallå. De är inte här, Sven. Va? Hallå. Nu är de oroliga. Jag tänkte så här, de kommer bli jätteoroliga. Är ni här och chillar? Mm. Ja, är det bra? Ja. Vad fint är det här. You should humble yourself, humble your dreams. Remember everything you see today at some point in time started from a wild dream. At the same time, wild dreams are dangerous to people who can't see further than what's in front of them. Remember Martin Luther King had a dream, and then he got shot.